This is Vlogmas day 4. And here are some old clips. Tools. Sluta! Ja, men nu har jag ett för mig. Filmar du mig? Ja, men jag menar, det är ju ändå poäng för fansen. Roligt, eller? Ska jag med den här filmen, eller? Lägg den på YouTube. YouTube. De andra kan jag. Och så säger så, hello all YouTube friends. Here I am playing Agricola with my friends. Have a nice day. Goodbye. And the cameraman is Elias. Ja. Oh. Poor pudding. Filmer. Riktigt. Okej.